I lördags arrangerades en Palestina-demonstration i Uppsala av Palestinska folkets förening. På plats befann sig Vänsterpartiets riksdagsledamot Ilona Csatmári-Waldau för att tala. Men innan hon gick in på sitt tal var hon noga med att belysa att Vänsterpartiet stödjer en tvåstatslösning och att partiet anser att Israel ska få finnas. Hon sa också att Vänsterpartiet aldrig kommer instämma med dem som anser att Hamas gjorde rätt med sina terroristattacker mot Israel den 7 oktober. Nu ska vi lyssna hur det här lät. Innan jag går in på det här talet så kommer jag att vara väldigt tydlig med en sak. Och det är Vänsterpartiet stödjer en tvåstatslösning. Vi kan inte stämma in i röster som säger att Israel ska upphöra. Jag vill vara tydlig med det. Vi kan aldrig instämma med den som anser att Hamas gjorde rätt i sina terroristattacker mot Israel. Jag vill vara tydlig med det. Och vill ni att Vänsterpartiet ska delta på den här demonstrationen? Vill ni ha stöd? Så hoppas jag att vi framöver slipper tal om att Israel ska upphöra som stat. Det är en terrorstat, punkt slut! Bara ni lämna mikrofonen och gå härifrån! Du är inte välkommen, gå! Israel, vänder dig till välkomna, gå ner! Efter talet försökte en man ta mikrofonen från henne och hon uppmanades att lämna scenen. Som ni hör på klippet blev vänsterpolitiken utbuad av publiken och flera ropar att hon inte är välkommen. Israelvänner är inte välkomna, gå ner, skriker en kvinna. Efter händelsen har Csatmári-Waldau skrivit att, citat, jag gjorde fel och jag ber alla om ursäkt, slutcitat, och att hon känner sig ångerfull i en kommentar på Facebook. Riks har varit i kontakt med Csatmári-Waldau om varför hon bett om ursäkt och tagit tillbaka sitt uttalande under demonstrationen, men ännu inte fått något svar. Riks ska nu kontakta Örjan Röde som är kommunikationschef och pressansvarig för Vänsterpartiet. Örjan Röde. Ja, men hej Örjan, det här var Isabelle Eriksson, reporter på Riks. Ja, det är inte någon media vi brukar delta i, andra partiers propagandakanaler. Så att jag avrundar samtalet här direkt. Vi hade en fråga gällande... Vi har så, det brukar aldrig... Det är seriöst och bra när ni gör någonting. Så att vi, tack för samtalet. Tack. Ja, som ni hörde så det där var alltså Vänsterpartiets presschef Örjan Röde som inte ville kommentera till Riks. Tack för att ni tittade.